Vi tackar för det. Vi tackar också för att ni så exemplariskt lämnar bassängen. Och i och med att ni gör det så kan vi släppa in nästkommande hit. Välkomna. Nästkommande hit, det tredje och sista finalhitet. Bana 2 från polisen Oliver Rasol. Bana 3 från Täby, Niklas Nyblom. Bana 4 från Täby, Daniel Räsinen. Bana 5 från Södertörn, Theodor Frid. Bana 6 från Spårvägen, Oliver Erneholm. Och bana 7 från Väsby, Marcus Jonsson. En 00.94 är bästa tid in i detta sista finalhit. Alltså tiden att slå. Först efter 50 meter, Oliver Erneholm, 26.41. Daniel Räsinen tvåa där, 26.87. Och på tredje plats Marcus Jonsson, 27.76. Nu är det ny ledare i loppet, nämligen Daniel Räsinen som går i mål på en tid av 57.51. Två i loppet, Erneholm 58.78 och på tredje plats Nyblom 59.66. Vi tackar för det.